Så, då går vi vidare med nästa punkt i programmet. Vad gör Riksantikvarieämbetet för att stödja museernas digitalisering? Det ska David Haskia från Riksantikvarieämbetet tala om. Han leder enheten för digital förmedling på Riksantikvarieämbetet. Har en bakgrund som arkeolog, men har de senaste 20 åren arbetat med teknisk projektledning och digital produktutveckling. Välkommen David. Varsågod. Tack. Hej, jag heter David Haskia. Den här vill inte leka med mig idag, så jag kommer till att stå lite här bakom. Jag jobbar för en alldeles ny enhet på Riksantikvarieämbeten. Med Riksantikvarieämbetets mått, ny enhet. Om man har funnits sedan 1628 så har man ett annat tidsperspektiv. Vi började i mitten av förra året. Jag ska förklara lite idag, tänkte presentera lite idag vad det är. Vårt uppdrag är, vad är det ett svar på, hur arbetar vi, eller hur vill vi arbeta snarare, eftersom vi är så nya. Och vad vi gjort hittills, så håller vi på med nu. Och väldigt mycket också om hur ni kan hjälpa till. Jag kommer att gå igenom några av de här citaten, jag kommer inte till läsa dem, ni är alla läskunniga. Men det här är lite av de motiveringar som användes i den proposition som gick igenom förra året, till varför Riksantikvarieämbetet, varför det behövs en satsning på digitalt och varför då till slut man kommer fram till att det är Riksantikvarieämbetet som ska få det här uppdraget. Det handlar om tillgänglighet, det handlar om medskapande, citizen science, crowdsourcing, niche sourcing, vilket uttryck man ännu föredrar. Och så kommer man fram till här då att Riksantikvarieämbetet är den myndighet som ska kunna bli ledande i fråga om digitalisering och digital förmedling. Så då skapades den här enheten. Och vi har försökt formulera vad det är, liksom, vad som är vårt uppdrag, vårt mål, vårt mission, om man ska prata lite svengelska här. Och det är egentligen första paragrafen ni kan fokusera mest på, för det är också så att vi har fortsatt och tagit över ansvar för en del saker och ting som Riksantikvarieämbetet redan arbetade med. Men det nya är då att arbeta med praktiknära metodutveckling och kunskapsdelning inom digital förmedling. Uppdraget från regeringen var att även stödja i frågor kring digitalisering. Men under uppbyggnadsfasen så fokuserar vi på digital förmedling först. Vi tror inte att vi med den personalstyrka vi har klarar av att göra bägge saker samtidigt. Så vi ska försöka bli riktigt bra på digital förmedling och sen därefter kanske bredda oss till digitalisering. Jag får ganska ofta frågan vad det är som är skillnaden mellan enheten för digital förmedling och Digisam. Och den skillnad vi har försökt definiera är att om Digisam rör sig på det strategiska planet så, och påverkar arbetar väldigt mycket gentemot ledningar, principer, copyrightavtal, så är meningen att enheten för digital förmedling ska arbeta med saker och ting som väldigt snabbt kan omsättas i praktiskt arbete av en museinställd digital producent, utställningsdesigner eller mjukvaruutvecklare. Det här är ett annat sätt att se på vad enheten håller på med. Och det är ganska mycket saker och ting som har en helsträckad linje, saker och ting vi gör. Saker och ting som har en sträckad linje, saker och ting som ligger lite i researchfasen eller vi håller på att försöka bygga upp. Så sedan tidigare så finns ju K-samsök och dess söktjänster, dess roll att distribuera data till Europeana och det finns fortfarande kvar. Vi kommer till att försöka jobba en del med att positionera K-samsök som ett stöd för datadriven forskning. Vi får se hur det går. Vi har redan ett sådant projekt som är där vi är deltagare, vi leder inte det, men som heter Evighetsrunor som riktar sig mot runologer. Det nya då är bland annat kulturarvsinkubatorn. Jag kommer inte gå in på den idag för det hinner inte jag på 20 minuter. Men min medarbetare Viktor och Maria, de finns här ute i publiken, ni kan haffa dem och fråga. I korthet så handlar det om att stödja entreprenörer och småföretagare att bygga upp tjänster som riktar sig mot kulturarvssektorn. Nyhetsinformations- och kunskapsdelning, prototyp och god praxisutveckling. Det är det nya uppdraget.
Nyhetsinformations- och kunskapsdelningen kanske är i många fall, om ni läser resultaten och museidialogen, så har det kallats kanske för omvärldsbevakning. Jag föredrar att kalla det kunskapsdelning och informationsdelning. För det är inte tillräckligt att Riksantikvarieämbetet omvärldsbevakar. Vi måste dela resultaten av det. Och sen så tänkte vi arbeta också med mera praktiskt arbete än att bara peka på så här har någon annan gjort. Utan också försöka att kodifiera det i form av god praxis. Den mera blygsamma svenska översättningen av engelskans best practices. Och också arbeta mera, ännu mera nära design och mjukvaruutveckling med utvärdering av tekniska lösningar där det också ingår ett mått av egen prototyping för att kunna testa om den här lösningen funkar, om den funkar bra, vad den funkar dåligt för och så vidare. Och det är den här delen då som är det nya uppdraget på många sätt. När det gäller god praxisutvecklingen och de här prototypinriktade aktiviteterna så har vi skapat en Hackdash som det heter. Hackdash är en online-tjänst som många hackathons använder för att hålla reda på sina idéer och vad de är i sitt stadium. Jag hoppas att vi delar våra slides sen efteråt för då kan ni klicka på den här länken och komma hit. Det är också ett sätt att försöka vara transparent, att de idéer som vi har på vad man kan göra delas också öppet så att man kan också påverka de här idéerna själva. Om ni tittar på den här Hackdash-kvadraterna så ser ni en grön progressbar där uppe som också visar vilka av de här som har kommit någon vart eller vilka som är helt enkelt kvar på idéstadiet. God praxis handlar då om att väldigt mycket att sprida sätt att arbeta, få dem mera kända ute bland landets museer och andra kulturarvsorganisationer. Det kanske inte är särskilt nyskapande från vår sida. Vi testar metodiken själva, men det handlar mycket om att paketera kunskap som redan finns och försöka sprida den så mycket som möjligt via de kanaler som Riksantikvarieämbetet har. Och det finns också väldigt mycket som är skrivet utomlands, framförallt då på engelska. Och i vissa fall så handlar det om att översätta och lokalisera dem. En sak som alltid är viktigt att påminna om när det gäller god praxis är att speciellt i ett område som digital förmedling så ändrar sig vad som är god praxis ganska ofta. Speciellt när det handlar om specifika mjukvarulösningar eller hårdvarulösningar. Där går förändringen så här fort. Det gör också att man måste planera för att försöka hålla de här vidmakthålla dem också. För de kommer till att bli obsoleta väldigt fort annars. Igår så nämnde Tekniska museet att vi håller på med en god praxis om 3D. Det är mer specifikt 3D-publicering på webben med fokus på museiartefakter, alltså mindre föremål, inte så mycket hela miljöer eller byggnader. Den kommer att publiceras väldigt snart. Det är den första goda praxis vi har tagit fram. Och så det är väldigt mycket ett provskott även för oss. Dels hur att vi har arbetat fram den och även sen också hur vi ska publicera den. Vi tänkte fortsätta med den här goda praxisutvecklingen med ett sorts tema på 3D. Och titta sen i ett nästa steg hur man kan använda printade repliker eller på annat sätt återskapade föremål som utgår från 3D-objekt i utställningar, museipedagogik. Stark fokus på taktilitet och tillgänglighet för personer med funktionsnedsättningar. Det kan till exempel handla om att göra mindre utskrifter av runiskrifter där en person som har synnedsättningar kan röra objektet. Men man kan också bädda in hårdvara i det printade föremålet så att runstenen skulle kunna läsa upp sin egen inskription både på en sorts återskapad fornnordiska och på svenska eller engelska. Så när vi går in och faktiskt gör
mjukvaruutveckling eller design så är det alltid på prototypnivå. Det är det uppdraget vi har fått. Jag tror att när Lost Palaces presenterades igår så sa att lansera inte en minimal viable product för er publik. Och det är också därför vi kallar det här prototyp. Minimal viable product-konceptet har ibland missförstått, så en del har börjat använda termen minimal learnable product. Vad behöver du utveckla för att kunna börja lära dig från den här produkten? Det är ungefär så långt vi kommer till att gå i vårt prototyparbete. Sen är tanken förstås här då det inte är RAE själv som är mottagare, eller primära mottagare, att det är museer, andra kulturarvsorganisationer som kan fortsätta de här prototyperna, om de är lyckosamma, inlämna dem i sin egen verksamhet. När vi gör de här prototyperna så är det väldigt viktigt att försöka följa ett sorts design thinking-principer där vi inte bara sitter på kammaren, prototyper och sen är färdiga, utan att involvera de tänkta användarna väldigt tidigt, testa sina hypoteser, döda sina älsklingar innan de har blivit alltför fastkodade. Det innebär också att vi försöker följa ett antal, ska försöka följa ett antal principer för ett prototyparbete. Öppen process, öppen källkod, öppna API:er, öppna data, öppet innehåll. Vi har ett uppdrag på Riksantikvarieämbetet att stödja öppet data. Men här är det väldigt mycket ett medel. Och det är just för att göra det så enkelt som möjligt för någon annan att fortsätta det här arbetet. Så hade det inte varit särskilt lämpligt om vi använt proprietär kod som är svindyr eller som inte är publicerat öppet. Vi kommer också till att försöka ställa oss neutrala till de samlingsförvaltningssystem som dominerar den svenska marknaden för digitala samlingar. Det är ju för att det vore ganska tråkigt om Riksantikvarieämbetet utvecklade en lösning som funkar bara för de museer som använder Sofie, men ni andra, ni kan glömma det. Så det är också en sån här princip. Här är vi verkligen bara i startgroparna. För att kunna påbörja det här arbetet så har Riksantikvarieämbetet behövt rekrytera folk som inte har funnits, kompetenser som inte har funnits på Riksantikvarieämbetet tidigare. Att bygga ett sorts digitalt team, ett digitalt labb. Men nu är vi redo och ska börja med vårt första sånt här utvärderings- och prototypprojekt som vi kallar för utvärdering av generösa användargränssnitt. Vi kommer att göra det i samarbete med tre centralmuseer. Och när jag pratar samarbete här så är det inte bara så att vi kommer att lyssna på deras synpunkter. Vi har begärt, och de har gått med på, vilket jag är väldigt tacksam för, att gå in med egna arbetsresurser i det här arbetet. Med personal eller pengar. Och just det här utvärderingsprototyparbetet handlar om att titta på och testa andra sätt att tillgängliggöra digitaliserade samlingar. De flesta museer idag, inte bara i Sverige utan även utomlands, presenterar sina samlingar på det sätt som deras systemleverantör har designat det. Och det mesta man kan göra själv är att stoppa in sin egen logo. Det har också resulterat i viss konventionalitet i hur man presenterar innehållet. Väldigt sökcentrerat. Men det finns andra typer av användare som kommer till en samling och inte vet exakt vad det är de ska söka efter. Eller vilka termer man använder. För mycket av de här termerna vi använder internt är oförståeliga för den som först kommer och söker i tjänsterna. Och då finns det ett koncept som kallas för generösa användargränssnitt. Det lanserades kring 2014. Det handlar om att stödja den digitala flanören att finna inspiration och även hitta det som de kanske inte visste att de sökte efter i museer och samlingar. Så man utgår från andra designprinciper än den klassiska söktjänsten. Jag har inte översatt dem här till svenska. Men ni kan komma ihåg de här och jag ska visa en sån här tjänst. Och den är väldigt bra på punkt 3. Characterize collections with the collections themselves. Vad betyder det? Så.
Det här är ett generöst gränssnitt som har utvecklats av Potsdam universitetet i Berlin. De har en postdoc-grupp där som har haft ett långt forskningsprojekt och tittat just på olika sätt att tillgängliggöra kulturarvssamlingar. Det här är, om jag minns rätt, jag tror att det är det preussiska statliga myntkabinettets samling. Characterize the collection by the collection itself. Inte en sökruta. Tänk dig här att många användare, de vet inte att saker och ting heter pfennig eller dukat eller dublon. De skulle inte veta var de skulle börja. Men här blir det lite enklare för att man kan först få en översikt. Man kan sedan välja vilket material. Och här ser man också hur de har använt en sorts designmetafor. Att eftersom det här är en myntsamling så är högen av mynt en sorts enhet i designtänket. Och sen kan man kombinera det här vidare med, vi kan ta period. Och då får man en sorts pivot-tabell. Här har vi romersk kejsartid. Man kan zooma in och ja, man kan klicka även på enskilda föremål. Här kan vi antagligen också se lite fel i metadatat. Ni ser guldhögen här. Det är lite mynt där som inte ser särskilt guldiga ut. Och det kan ju vara att det är fel bild kopplad. Men det kan också vara helt enkelt så att det är ett katalogiseringsfel. Så finns det också interna nyttigheter med det här typet att presentera sina samlingar. Och ja, det går att titta även på det enskilda objektet om man så vill. Här har vi ett guldmynt från Caracalla. Romersk kejsartid. Ska vi se här, jag kan fortsätta så. Vi är under uppbyggnad, vi är nya. Vi har för närvarande har jag 3 personer som jobbar heltid med den här typen av god praxis och digital förmedlingsutveckling. Det finns 2500 museer i landet. Vi kommer till att behöva er hjälp i samarbete, er kunskap. För vi kan omöjligen täcka in alla behov själv. Så kontakta gärna mig eller folk i mitt team som är här idag eller efteråt för att se vad vi kan göra. Så där är det sammanfattning, sista tråkiga punktlistan. Det här är vad vi gör. Mycket av min presentation handlar om vad vi avser att göra. För vi ligger precis i startgroparna. Men det innebär också att ni har en möjlighet att påverka vad det är vi gör och hur vi arbetar. Därför att det inte finns 350 år av tradition bakom den här verksamheten. Tack så mycket. Tack så mycket David. Vi har tid för en fråga eller en kommentar. Så känner vi ställa en fråga. De kan haffa mig i kaffepausen. Ja, kanske lika enkelt. Tack så mycket David. Tack. Tack. Tack.